4 menn, S er like med V, multiplisert med T, beskriver sambandet mellom streker, hastighet og tid. Bruker man ha SV og T, SV. Og vi skulle løse ut T, så jeg skriver om den. Eller skriver av den, kan jeg si det. Så SVT, jeg skulle løse ut T, jeg vil ha T ensam her, så jeg behøver inte V. Så dividerer jeg båda led med V, så att jag har ett T bara kvar. Och SV. S dividerar med V. Och jag var klart. Och sen B skulle, vad säger B? Beräkna tiden. Så vi skulle beräkna tiden. B här. Tiden är lika med sträckan dividerat på hastigheten. Och sträckan är 630 kilometer och tiden är 180 kilometer i timmen. Så T säger med min räknare 630 dividerat med 180 är 3,5. 3,5 timmar eller timme. 3,5 timme. Ja. För att hinna 630 kilometer om man åker 180 kilometer i timmen, så det tar 3,5 timme.